Den här genomgången handlar om föda. I födan finns allt det du behöver för att kunna bygga kroppens celler och vävnader. Du behöver vätska, kolhydrater, fett, proteiner, vitaminer och mineraler för att må bra. Allt i lagom mängder. Födan innehåller också den energi som cellerna behöver. Kolhydrater är socker i olika former och används framförallt som energikälla. Fetter är också en bra energikälla och transporterar också in vissa vitaminer till blodet. Fetter skyddar också nervcellerna och används för att tillverka kroppens hormoner. Proteinerna använder kroppen som byggnadsmaterial i cellerna och tillverkning av hormoner, signalämnen och enzymer. Vitaminer och mineraler har en rad viktiga funktioner i kroppen. I den rika delen av världen är det vanligt med dåliga kostvanor, trots att de flesta vet att det kan leda till sjukdomar och övervikt. Vi äter helt enkelt för mycket mat, ofta fel sorts mat. I en stor del av världen är det tvärtom bristen på mat som är det stora problemet. Nästan 1 miljard människor svälter eller lider av undernäring, framförallt i Afrika, Sydamerika och Asien. Du består till 70% av vatten och du behöver vatten varje dag för att må bra. Du förbrukar ungefär 3 liter vatten om dagen, beroende på vad du gör och hur varmt det är. Hälften av ditt vätskebehov får du med maten och resten måste du dricka för att må bra. När du svettas eller på annat sätt förlorar vätska så minskar din prestationsförmåga direkt om inte du fyller på vätskeförråden. Vatten är lösningsmedlet i kroppen. Vatten transporterar lösta ämnen till och från cellerna och transporterar avfallsämnen ut ur kroppen. Vatten reglerar också vår kroppstemperatur. Det är viktigt att variera sin kost och att äta lite av varje. Du får i dig alla de ämnen du behöver genom att äta en varierad kost. Allt för ensidig kost kan ge bristsjukdomar. För att må bra bör de flesta äta mer frukt och grönsaker. För att veta om du äter rätt kan du använda tallriksmodellen. Den moderna tallriksmodellen kommer i 2 olika versioner. En anpassad för den som rör på sig enligt rekommendationerna och en annan för den som inte rör på sig så mycket och därmed har ett mindre behov av energi. I tallriksmodellen delas maten upp i 3 grupper. Den första delen består av grönsaker och rotfrukter. En stor del av tallriken fylls med livsmedel från denna grupp. Den som inte rör sig så mycket kan låta grönsaker och rotfrukter fylla halva tallriken. Den andra delen är potatis, pasta, bröd eller gryn som ris, bulgur, mathavre och matkorn. Välj i första hand fullkornsvarianterna. Den som rör på sig mycket kan göra denna del ännu större. Den minsta delen är avsedd för kött, fisk, ägg och baljväxter som bönor, linser och ärtor. Vegetarianer äter inte kött eller fisk utan mest mat från växtriket. För att få i sig livsviktiga aminosyror äter vegetarianer mer av sojabönor, ägg och mjölk. Veganer äter inte några produkter alls från djurriket. De äter inte smör, ägg, ost eller andra mjölkprodukter. Veganer måste därför vara extra noggranna med att variera sin kost. Särskilt viktigt är det att äta mycket ärtor och bönor, men även nötter och sojaprodukter för att få i sig alla aminosyror. Lika viktigt är ett tillskott av vitamin B12. Du bör äta något var 3:e timme. Det är speciellt viktigt medan man är ung och växer. Hjärnan är inte färdigutvecklad förrän i 20-årsåldern och behöver både proteiner och fetter för att nå sin fulla kapacitet. Huvudmål och mellanmål bör fördelas jämnt över dagen. 3 huvudmål och 2-3 mellanmål bestående till exempel en frukt eller en smörgås lagom. Äter man regelbundet försvinner också godissuget och det är lättare att hålla en bra vikt. Det är bra att försöka hålla sin vikt genom att röra sig och äta regelbundet. Läsk och godis och annat som innehåller mycket socker bör man helst undvika. Bantning betyder att man försöker gå ner i vikt. Detta kan man göra genom att ändra sina kostvanor och öka sin fysiska aktivitet. För människor med kraftig övervikt eller fetma kan det av hälsomässiga eller psykologiska skäl vara mycket viktigt att minska vikten. Alla bantningsmetoder är dock inte effektiva eller helt ofarliga. För växande ungdomar är det särskilt viktigt att inte använda metoder som kan leda till brist på viktiga näringsämnen. Därför bör överviktiga unga människor alltid vara i kontakt med läkare eller annan sjukvårdspersonal för rådgivning. Att frivilligt avstå från mat under en längre tid kallas för att fasta. En del människor fastar av religiösa skäl, andra av hälsoskäl. Rent medicinskt finns det inga fördelar med att fasta.
Du rensar inte kroppen från slaggprodukter, som det ofta påstås, och det är inte någon effektiv bantningsmetod. Kroppen använder istället dina proteinreserver i skelettmusklerna och det minskar din muskelkraft. En del människor har problem med att äta. Det kan bero på sjukdom, dåliga tänder eller psykisk sjukdom. En särskild grupp av ätproblem kallas för ätstörningar, där aptiten ofta är kopplad till viktbekymmer och kroppsuppfattning. Anorexi betyder självsvält och är en fixering vid kroppsvikten. Fler flickor än pojkar drabbas av anorexi. En anorektiker vill bli smalare och tycker att hon är för tjock oavsett hur smal hon är. Hon hittar på alla möjliga ursäkter för att slippa äta och tränar ofta överdrivet mycket. Bulimi betyder hetsätning. Ofta kan en bulimiker äta enorma mängder mat för att strax därefter tvinga sig att kräkas upp alltihop. Till skillnad från en anorektiker har en person med bulimi normal kroppsvikt, men tänderna är ofta förstörda av all sur magsaft som kommer upp vid kräkningarna.